Hörrni, det här blir ju ett kul avsnitt, för idag så kommer jag att blanda upp en drink då på Matgeeks whisky som jag har framför mig här. Och det här är ju inte en kommersiell produkt överhuvudtaget, utan den här flaskan kommer från hans privata fat som han har lagrat hos Mackmyra. Och jag fick ju chansen då att testa den här whiskyn i ett YouTube-avsnitt på hans kanal som jag kan passa på att länka här under också. Och generöst nog så fick jag med mig en flaska hem, vilket jag är glad för den här var väldigt snäll och rund och ganska orökig whisky som jag gillar väldigt mycket. Och framförallt så tycker jag att det passar väldigt bra i drinkar. Och med det då så tänkte jag blanda upp en av mina personliga favoriter, nämligen Whisky Sour. Och för att inte upprepa mig, för den har jag ju faktiskt blandat på den här kanalen tidigare, så tänkte jag dela med mig av ett väldigt värdefullt tips på hur man kan jobba med bassprit i sina favoritdrinkar. För ganska klassiskt så har man en bassprit och så kombinerar man den med andra ingredienser. Tänk gin tonic, gin och tonic. Eller i det här fallet whisky sour, whisky, citron, socker och ofta äggvita liksom. Men det finns ett sätt att komma runt det lite grann och samtidigt bygga ännu mer komplexitet och ännu mer intressanta smaker i drinken. Och det är att du byter ut, du liksom offrar ett par centiliter av den tänkta bassspriten och lyfter in någonting annat. Och för att bli konkret här och i det här fallet då, så tänkte jag byta ut 2 centiliter av den här whisken mot 2 centiliter Calvados. Och det är ju ett äppeldestillat ifrån Frankrike. Om det inte står Dom Frontaire på flaskan, för då är det päron i också. Men här står det Pays d'Orge, så det är äpple. Den är ganska hårt lagrad, så det blir liksom knäckigt äpple. Tänk den smakprofilen. Och hur fantastiskt bra det kommer passa ihop med liksom det som kommer med en whisky sour. Det är mycket smak här, det är höstiga smaker. Jag tänker att det blir en bra säsongsdriven variant. Och i övrigt så är det liksom inte så mycket konstigare än så, och då är det väl lika bra att vi börjar blanda drinken på något sätt. Vi börjar med det så välanvända verktyget här på köksön. En shaker, en whisky sour, bör nästan skakas för att få liksom rätt textur och sånt. Om ni inte har en shaker, skippa äggvitan och bygg allting i glaset, så blir det hyfsat bra ändå. Men jag väljer att skaka den här i alla fall. 5 centiliter whisky höll jag på att säga, men det var egentligen 3 jag menar, för att vi ska göra plats för calvadosen också. Så 3 centiliter av den här. Det är något speciellt när man öppnar en ny flaska av egentligen alla typer av destillat. Det är som att liksom doften därifrån bara har väntat på att få komma ut. Liksom. Så 3 centiliter av den i alla fall. Och 2 centiliter Calvados. Har ni en Calvados så testa liksom med destillat som ni har hemma. Gin till exempel, 2 centiliter. Får du en lite kryddig ton, kör du vodka, då får du en lättare whiskyton liksom fortfarande. Det blir en väldigt bra drink. Ja. Ta det som finns till hands och börja där. För det är precis så tycker jag som man hittar intressanta kombinationer och som man tar sitt hemmabartenderi liksom till nästa nivå. Att lite ta det man har och se vad man kan göra med det just. Och innan vi skär citron så kör vi lite enkelt 2 centiliter sockerlag. 50-50 sockerlag ska tilläggas. Annars får man liksom en annan balans på sötman där. Och sen färskpressad citronjuice då. Kör vi 3 centiliter av den. En ganska vanlig garnityr på whisky sour är att droppa lite angostura bitter i skummet. Mycket trevligt, ser bra ut och liksom blir bra doft och sådär. Jag tänker faktiskt köra lite angostura bitter i drinken här. Så 4 droppar, just för att jag vill få in den smakprofilen. Det är väldigt liksom juliga kryddor och så här. Kommer passa väldigt bra faktiskt, tror jag, till äpple, knäckigheten och sådär. Därav kör jag i shaken här. Det här ska sedan nu torkskakas då med en äggvita. Och sist jag gjorde den här drinken på kanalen så fick jag en massa frågor om så här, hur många äggvitor behövs det liksom om du gör fler whisky sours? Och hur många whisky sours kan du skaka i en shaker? Och då skulle jag säga så här, en äggvita räcker till max 3 whisky sours skulle jag säga. Och ni får räkna med att skummet blir lite liksom fattigare för varje extra drink ni kör i shaken här. Men det blir verkligen helt okej på 3 drinkar. Och det är också max som går att köra i den här shaken innan det börjar bli överfullt och svårt att skaka och så här. Så jag skulle säga 1-3 drinkar på en äggvita och 1-3 drinkar för en sån här shaker. Blir det mer än så, då adderar du shakers. Liksom, och så får du bygga ett annat logistikflöde på något sätt. Och spar äggulan för all del, för att den här är ju inte trist att ha i en flip eller i en majonnäs för den delen. Nu skakar vi upp den här i alla fall. Och så letar vi efter det här lite skummiga ljudet. Så att man hör att drinken har fått lite textur. Smakar av. Och det är ju inte dumt, slår det mig nu. Jag vill passa på att säga det innan jag tillsätter is. Alltså, single malt whisky, whisky sour, gör att det blir en lite mer offensiv smak typ. Det blir en lite liksom tuffare
whiskykaraktär. Bourbon, ni vet, det kan bli så himla runt och vaniljigt och lite så här koladrivet i smaken typ. Single malten blir lite annorlunda där, så det är faktiskt inte dumt att testa. Tycker det är ganska bra faktiskt att skaka med två bitar så att de liksom slår emot varandra. Går sönder, ni ser, det släpper liksom. Det blir lite lättare att vattna ur den här typen av drink, för äggvitan kan nästan ligga som isolering i drinken här. På så sätt gör att det är väldigt svårt att få den liksom kall och ordentligt urvattnad. Då kan två bitar hjälpa till med det, just för att de går sönder lite lättare. Frostat glas. Ah, nästan. Jag gillar ytspänningen. Det ser ut som att jag släppte lös ett par extra droppar här. Men ja, hur som helst. Jag tänkte passa på att nämna också det här med att torrskaka en drink. För man kan göra som jag gjorde nu, eller så kan du gå för en reversed dry shake. Det vill säga att du börjar med att skaka med is, tar bort isen och skakar utan för att bygga ordentligt med skum. Men jag menar så här, det är väl hugget som stucket kan jag tycka. Det ser ut som att det är ett bra skum på den här, och det blir bra skum om du gör på det andra sättet också. Så att testa vad som funkar för dig och hitta din rutin, vill jag säga. Torkat äppelchips. Som garnityr. Torkas ju enkelt. Skiva upp äppletunt. Ugnen över natten, typ 50 grader skulle jag säga. Och så en handduk emellan så att det inte blir så fuktigt där inne liksom. Och kör ett galler snarare än en plåt, för det kan bli lite liksom lite svampig känsla på nästan. Så att gallret hjälper till att liksom hålla lite luft under. Snyggt blir det i alla fall. Det här är ju precis så bra smakkombo som man vill att det ska vara. Äpple. Jag ska säga så här. Det smakar ungefär som att ni har gjort en whisky sour med ett typ karamelliserat, smörstekt, brynt äpple i grunden. Jag vet inte hur jag ska kunna beskriva det här. Det är jättemycket smak från just det fruktigt liksom. Du känner att det är mycket äpple i den här drinken. Men samtidigt så är liksom whiskyn spelar huvudrollen, och det vill man ju lite att det ska vara också om det är en whisky sour, speciellt eftersom att det måttet är störst och sådär. Så att det blir bara ett superbra komplement, och sen i övrigt liksom en balanserad, rund drink. Och det som jag gillar så mycket med whisky sour, det är ju just texturen du får till med äggvitan. Alltså att det blir skärpan från citron och allting, men det blir mjukt och lent och sådär. Så en väldigt, väldigt bra drink vill jag ändå passa på att säga. Och det har varit väldigt kul att ni har tittat på det här avsnittet. Det vore kul att höra vad ni tycker här i kommentarsfältet. Som alltid tycker jag att vi har bra diskussioner där. Och tills vi ses nästa gång så önskar jag dig och alla andra allt gott.